Över Majan på mattan flyger natten. Bara min matta, inte exets. Det är en blek stjärna som blinkar i skyn. Stormen sjunger, det är ett nödrop över lilla ladängen. Kärringen var underlig, säger jag, fyra blånegrer. Honadlig dofta brist på kaffebröd. Det sägs att det är långt. Och det känns som om de är många. Så när hetare blir mannen går Gunnkristel trött. Det är kanske någon som har dött, Tommy. Du är en idiot, pappa. Men när bosseliket i kistan vaggar genom våran döda skog. Men förut var det våran gröna skog. Går det tystnad. Så satmaran tiger. Det är bara Olle Björkström, psykiatern, susar sus i en asplund. Han har satt upp lyktstolpar. Jösses, så många år. Åt Gösta också. Men han är ju död nu. Ekman menade ju alltså, pappa. Den där skådespelaren. Ja, det stämmer i bäcken, farsan. Är det stämmer i bäcken? Här var en mört. Jag skulle ta och spöla där han satt på soffan. Över ren Martin. Ljung! Tyst tog Thomas. Så ett äggs gula gungas. Hårda, döda gungas tröttsamt. Ro för fan, Thomas. Donald Trump. Trump har fyra trötta som går i sorg. Och de är böjda som i bön. På bönmattan eller bönpallen. Mitt i lilla dadängen som lyser grön. Hon är underlig, säger fyra svarta. Hon lider oftast brist på kaffebröd. Dit är det, sägs det. Och jag känner att de är många. Så när Gunnkristel går hetare går mannen trött. Det är kanske någon som har gått och dött nu igen, Tommy. Men när kistan vaggas mitt i mitt gröna går en tystnad. För Gunnkristel teg. Tramp av fyra trötta som är i sorg. Och det böja dina i bönjotta precis mitt i lilla ladängen som lyser grön. Hon är helt borta, säger hon. Det blir tungt för han som går på fattigården. Det är döden, sa hon, som har genom himlen i Bläche. Nej, Mora var det. Nej, hon var en hora. Så hon lämnades på busstation i Istanbul. Greta Garbo? Ja, Thomas, bra. Susar tislarna renjon. Där han dansar i Alunden. Han dyser, Axel. Kom Axel, Axel. En död. En ensam. Husrum, sa bärarna. Många mil blir det. Så på dagen går man. Här går man. Ingmar Blommen. Är någon som har dött? Nej, det är en svart skog, sa han. En morgonvaknad spelman som sjunger om en stor gran och några tallar. Med hemlösa Helen på vägen. Och på gula myrar döda ben, Asplund. Solens bleka trötta män. Det går hem igen med huvudet under armen som under dagen är lysande. Stickan Andersson. Säger jag fyra för Hasses mor i Torberga. Har dansat i Mora, Moa. Har hon det? Ja, på klivövervallen, klövervallen. Drömmen om gråa hus. Det stämmer i bäcken, Thomas. Så sus. Susanna Myrberg. Per Myrberg. Blinkar fattig i dyn på söder. Det är en svartvit tv på Härnaön. Ödemarken, tyst Thomas. Och en drömmare som vill ha en dröm. Det är kaffebröd, Thomas. Nej, handla på.
små blommor fram blommen. Säg Tina med rosorna. Ingen västavind här inte. Vem som tog svalkar härligt. För stenros klackar skor ifrån väster. Går det ljus huvud över backa? Små går det. Hear my train is coming. Det tysta tåget. Tyst Thomas. Nu kom det någon jävel. Se en konung som trampas på. Susar sälj och det sjunger om en pil. Det kanske är en fiskmås som har dött. Men då stannar jag för att lyssna. Som om jag vore någon orkan. Men när kvällen svarkar härlig över lingonrise hörs det tunga Donald Trump, Thomas. Trampas rosorna till sår, Tommy. Varför trampas vi av? Varför slitas vi bort? Jämrar sig familjen Ros med sina gamla grova spikskor. Över Hedens byn bredvid landet nedåt kärnen går en sång. Spelar natten upp till bön, Thomas? Inget svar. Han är tokig. Bort ur ödemarkens nöd. Gången var framåtlutad, men varlig. Så talet är jävligt sakta. Jävligt ball faktiskt. Vad tycker du om den här festen, Thomas? Inget svar. Det där var lustigt, svarar Mats. Lusten. Vindhunden över svarta vreda vatten.